Bernhard Amadeus Svensson föddes på gården Skoga 1-6, som är av fyra syskon. Bernhard övertog gården 1928 efter att hans far Sven dött. Hans mor Emma levde till 1959. Bernhard engagerade sig redan i unga år politiskt i Högerpartiet och blev en mycket anlitad förtroendeman i Hylte kommun. Han blev landstingsman och man i Väst på härad i Räftele och som åldersman där fick han hederstiteln häradsdomare. Han var under ett antal år även kommunalnämndsordförande i Hylte som under många år hade ett socialdemokratiskt styre. Trots olika politiska tillhörigheter var samarbetet gott. För Bernad var en enkel och folklig person som gärna tillät sig att stanna för en pratstund med boende utmed vägen då han cyklade hem till Skoga från sitt kontor i kommunhuset i Hyltebruk. Han förvarade sina handlingar och protokoll i en gul portfölj på pakethållaren. Det var nog en ansträngande tur för hemmet i Skoga ligger på kommunens högsta punkt drygt 172 meter över havet. 1934 gifte han sig med Anna Johansson från Hallaböke och de fick tre år senare en dotter, Kerstin. Anna var en trogen gudstjänstbesökare och engagerade sig bland annat i den kyrkliga syföreningen. Det kyrkliga engagemanget hade hon så att säga i familjen. Hennes syster Maria gifte sig med kyrkoherden i Kalvsvik och Jets pastorat och hennes bror David blev kyrkoherde i Forsheda. Anna förblev hemmafru men det fanns fler på gården som behövde hennes hjälp, då även Bernats bror Ragnar bodde där. Han var den som till större delen brukade och skötte gården.